Okej, nu ska vi titta på hur vi kan använda GeoGebra Graphic Calculator för att lösa svåra ekvationer. Men först så ska vi repetera lite grann från matte 2 när vi löste ekvationssystem. Om vi hade ett linjärt ekvationssystem så här så kunde vi skriva om det som två linjer om vi bröt ut y i båda ekvationerna. Och de här linjerna, de kunde vi rita upp rent grafiskt. GeoGebra här och så lägger vi helt enkelt in då de här två ekvationerna som linjer nu då. Det här blir ju den första och sen så har vi den andra här då. Så, och den här skärningspunkten nu då, där. Det är ju lösningen till ekvationssystemet, därför att det är ju här som x och y-värdet är samma för båda ekvationerna då. Så att lösningen är då x lika med 3 och y lika med 5. Om vi då tittar på hur vi hade löst det här ekvationssystemet algebraiskt så hade vi ju kunnat använda substitutionsmetoden där vi då ersätter y här med det som vi vet att y motsvarar ifrån den första ekvationen. Då blir det ju en ekvation som ser ut så här då, där det här vänsterledet är den första ekvationen och högerledet här är den andra ekvationen. Och sen löser vi ju bara ut x här, får reda på x. Och så stoppar vi in x i någon av ekvationerna och kan lösa ut y. Om vi då tittar på nästa exempel här så har vi en ekvation. Och den här ekvationen, den är faktiskt så pass knepig så att den har vi ingen algebraisk lösning för. Vi måste alltså lösa den numeriskt eller grafiskt. Och om vi ska lösa den här grafiskt då med hjälp av GeoGebra så tänker vi lite grann som exempel 1, fast åt andra hållet. Här känner jag att här utgår vi från ekvationen. Här kommer vi fram till en ekvation. Den här ekvationen kan vi ju dela upp i två funktioner istället då. En funktion för vänsterledet och en funktion för högerledet då. Då kommer det precis som för ekvationssystemet här att bli så att om vi ritar upp de här två funktionerna, så kommer skärningspunkten för de här två funktionerna då att vara det x-värde som vi då letar efter. Vi ska se hur det blir i GeoGebra när vi ritar upp de här. Okej, då har vi GeoGebra här igen. Och nu har jag då alltså lagt in de här två funktionerna då som motsvarade vänsterledet och högerledet i den här ekvationen. Och då ser ni att den ena här blir ju bara en rät linje. Det är den här första då. Och den andra, det är ju då en exponentialfunktion. Så det blir en kurva här. Och lösningen då till ekvationen, det blir helt enkelt skärningen här mellan de här två. Och det är ju då specifikt x-värdet som är lösningen då. För det är ju x vi löser ut ur ekvationen. Så lösningen är alltså 2,44. Tänk på det när ni matar in kommatecken i GeoGebra att det ska vara punkt. Hade det varit så att det hade blivit två eller flera skärningar mellan de här två funktionerna, då hade alla de skärningspunkterna representerat en lösning till ekvationen.